Sidan 21, katalansk folkvisa. Nu Svele, är det de här stråken som vi hade i förra stycket. Kan vi använda hela stråken för att få forte starktod? Kan vi pröva en gång? Du kan härma mig. Men nu står det ju inte forte. Det står mezzo forte. Vad ska vi göra då med stråken, tycker du? Lite kortare stråk. Lite kortare stråk. Och så står det forte på slutet. Och sen på slutet, det här är ju en julvisa till Jesusbarnet. Och han ska ju somna lite på slutet. Kan du frasera av och göra lite fint diminuendo på slutet? Och titta, tänk på nyanserna. Vi börjar med ett så forte.